hold on. Men är ju nere vid prillan. Löper nordväst upp i kullen. Han är uppe i kullen nu. Sköt han, sköt han, sköt han. Vi ser en kille nere vid lootdroppet. Precis bakom. Åh gud. En är typ... Jävlar. Men vi lootar lootboxen typ. Han har så vart... En är på taket där, Matte. En är på taket hos oss. Ja. Alltså jag trodde att han sprang ju fan förbi du, Matte. Ja.